BlackBerry, gratis. Kajsas tid 2790 och premien är 2000 kronor. Det är blommor, det är täcker, det är rosett, det är plakett. Och BlackBerry är en 10-årig valack efter staccato for pleasure. Och ägare, det är ryttaren. Är det varv i tälten, Kajsa Olsson. Been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I've been Cotton Eye Joe. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? God morgon, Kajsa Olsson, Beast Street Club.